Så vi tar vid där förra avsnittet slutade. Att grundserien är slut för McCrull. Vi har gjort 4 poäng på 3 stycken matcher. Vi är 67 i rating. Och jag vet inte om det är någon mer. Jag simulerar nu liksom till... Ja, vi simulerar ju vecka för vecka egentligen och smattrar på er. Vi har en konversation med McKay. Jag tror inte det är någon mer match nu, utan det vi har fått visa upp nu får vi se hur långt det räcker i draften. Förhoppningsvis en bra bit. Jag har senaste nytt om din draft-ranking. Det går bra för dig, vill du höra? Det vill vi absolut höra. Men innan vi hör det så får ni jättegärna tumma upp den här videon. Det betyder supermycket. Jag vet att det finns en dedikerad NHL-community som trivs med att kolla på de här klippen. Kanske har dragit upp dem på storbild. Bara softar. Ha lite, inte vet jag, tomteskum. Det är fortfarande jul liksom. Och mår bara gött. Sitter och dricker något annat än möjligtvis vatten som jag har. Men är torr i halsen av att spela in. Nu ska vi få se. Vill du höra? Ja, bara okej, okay, berätta. Eller nej, det räcker med att höra att det går bra för mig. Nej, jag vill definitivt veta. Du är bara 19:e. Men vadå? Okej, okay, det är ändå bra. Fullt fokus nu om du vill höja den i tid. Okej, okay, jag ska anstränga mig lite extra. Jag sparar det bästa till sist. Du ser snabbt jag kan klättra. Jag har väl inte så mycket mer matcher att visa upp mig på, eller? Mer än bara lite förhållande. Du måste satsa allt nu. Men vadå, 19:e i draften? Det är ändå första rundan. I den förra B-prom vi gjorde så var vi rankade typ 260. Så nivån har ju ändå liksom, vi har ju ändå nått betydligt högre nivå nu. Pax behöver snacka med oss. Det är den kanadensiska lokalreporten som vill någonting. Det har gått lite knackigt den här turneringen med finalen. Ah, det är en final kvar. Men varför är det så långt fram till final? Vad är dina tankar inför en viktig match? Jag måste verkligen skärpa mig. Lagret har stött mig hittills, jag måste ta tag i det. Jag har spelat så där, men jag är fortfarande här. Hockeyn är alltid upp och nedgångar. I slutändan kan man bara göra sitt bästa. För stunden. Ja. En stor stund med många blickar på dig. Har du något du vill säga innan du kliver ut i rampljuset? Måste tacka tränaren för att stöd och den vägledning jag har fått. Det har aldrig gått på egen hand. Jag vill tacka mina fans för de alltid hypar upp mig. Jag måste ge det till mitt lag. De utmanar mig från dag ett. Jag skulle inte vara den spelare jag är idag utan dem. Absolut. Lagkamraterna omtyckte det. Det är viktigt. Kapten är vi också. För er som missade första avsnittet. Du är inte heller så dålig, så underskatta inte dig själv. Det kanske inte behövs, men lycka till ikväll. Så det är en match kvar, men varför var den så långt fram? Eller? Jag fattar inte riktigt. Eller så är B-Pro snett på det, att vi får en intervju och det inte finns någon sista match här. För jag har inte sett någon match. Jo! Vi ska spela en match mot Peterborough Petes. Som ändå gått starkt efter de torskar mot oss alltså, okej. Okay. Har vi några egenskapspoäng? Vi har väl inte det, va? Nej, och vi har inte så mycket lön och förmån. Vi har inga förmåner att ha råd med heller. Men den här matchen ska vi kasta oss in i, vad kul. Jag tänkte att jag trodde faktiskt att vi var på väg mot draft redan nu. Men det är ändå en final då mot Pete som har gått okej. Okay. Vi är dock hemmalag och det bör ju kunna vara till vår fördel. Och vi har också, vi har steppat upp rätt ordentligt måste jag säga. Jag tycker inte, de säger att jag har gått lite knackigt. Jag vet inte om 4 poäng på 3 matcher knackigt i VHL. Men de kanske tänker att jag ska göra 10 poäng. Jag vet inte riktigt. Vi har 3 raka vinster i alla fall. Varför har de spelat 4? De har spelat mer än oss. Hänger fortfarande inte riktigt med på hur den här Memorial Cup funkar. Men vi ska spela match i alla fall. En sista vad jag har förstått det som. Och vi vinner Tek, men för ändå. Eller vi förlorar Tek, men vad säger jag? Vi vinner Tek. Vi får se oss kanske under tryck direkt. White. Bra brytning för Holman. Det räcker. Det räcker. Okej, okay, vi får kliva ut i hörnet eftersom ingen annan gör det. Båda tappar markering. Du kan ju inte gå så hårt om jag går hårt. Bra fickan där. Släpp vi den. Nej men, åh, det där är en genuint dålig pass. Jag ska vara helt ärlig. Kan vi blocka den? Det kan vi. Det kan vi. Vi får med oss den. En 2-1. Kom igen, Thorpe. Kom igen, Thorpe. Kom igen, Thorpe. Ja, nu hade du kunnat göra det lite bättre kan jag ju tycka. Där då. Där då. Åh, det kan bli assist i alla fall. Aj, från man går på byte. Ja, aj, det kanske var fel läge. Ja, okej. Okay. Hallå, kom igen, ingen mål där, ingen mål där. Ja, det är bra, Wikman, än en gång, kung. Bra block för Holman, det är fint. Är det ju BP? Det kändes som vi bara hade. Nej, vi har 4 gubbar på plan bara. Jag förstår det inte att vi har boxplay. Vi har bara 4 på plan. Vi får vara kvar inne i alla fall. Men det är en fin block ändå. Direkt efter Tek där, vi går upp och är orädda i vårt försvarsspel. Förhoppningsvis kan det boosta lite grann här. 19:e då, då blir det så här. Så länge inte de har gjort några draftvalstrades så blir det ändå ett rätt okej NHL-lag också. För det är ju, man får ju första val när man kommer sist och hela den här biten. Oh, från man kastar sig ju ändå öppenhjärtat. Wikman håller ju den då, ren sikt. Det är bra att gå fram och tacka honom lite. Så det kan bli ett kul lag tror jag landa i. Jag menar, landar man som etta i draften så blir man ju ofta i ett bottengäng och kan få det lite tufft under första säsongen. Så inte helt dumt från man ändå. Lockhart tar sig vidare dock. Alltså jag måste säga att Pete har börjat bra nu dock. Nu kan vi vända. 2-1. Dale. Ja.
Den dock! Oh, Simpson får sträcka på sig. Oh, jösses! Nu kommer det okej så här. Vi är jättetrötta. Vi tar ett byte. Och det är Pitts också som gör mål här. I snudd på mitten av första perioden. Kommer jag ha Honsek? Det här behöver vi ändra på nu, känner jag. Det behöver vi ändra! Åh, han kastar sig efter puck! Gillar ändå spelet från... Åh, backhanden är inte heller dum. Vi håller oss i slottet. Vi försöker styra där. Finns alltid redo att skjuta. Ah, får vi istället. Bra Andersson. Och vi tar med den. Och så bortre! Ja, men du måste kunna pilla in den. Alltså Thorpe, du måste kunna pilla in den pucken. Vilket anfallsspel, vilket tryck vi har. Får vi vara kvar på plan också? För det hade varit underlättat om vi hade fått vara kvar på isen nu. Då, om du är bra coach, som jag visserligen inte hyllade dig för nyss, kan vi få skippa det här. Så får vi vara kvar på isen, det får vi. Kom igen nu. Fullt tryck har vi haft i 13 sekunder. Vinn teken då. Vinn tek, Frålman. Och Stillman kan plocka ut den. Tappar vi trycket, men det är ju inte hela världen kanske. White dock i en bra fart. Wikman. Hallå, lägg av nu. Nu kanske vi går på byte däremot. Frålman ner och hämtar puck. Bågar på egen hand. Kan släppa upp den bra där. Du får ingen fart, men du måste kunna få ut den ur egen zon faktiskt. Du får ändå den pucken i bra fart. Det är bara att du tappar all fart själv. Släpper in den tidigt. Och det är bra! Och vi får en hård tackling. Aj. Och det är utvisning säkert. Ja. Bara att vi åkte på någon knäskada eller något där. Jag tror det gick bra. Jag såg också att vi blev upphöjda av tränaren för att vi blockerade eller täckte målvakt. Och man kan tydligen täcka målvakt med L1, tyckte jag det stod. Så vi ska testa det. Se om det står något om det här. Skym målvakt. R1 bryt. Nej, där. Du tittar upp innan du skjuter. Håll in L1. Hukad blockering. Det känns som de visar helt fel saker. Eller att man kunde skymma då med R1 i anfall. Men det är ju samtidigt... Okej, vi får se. Jag vågar inte göra för mycket. De gör 2-0 dock. Stillman gör 2-0 i powerplay. Så det var onödigt att du drog på den där trippingutvisningen där precis i slutet alltså. Där dock. Jodå. Du trycker ändå av ett bra skott, men du måste träffa mål från det avståndet också. Det är bara 4-5 meter. Du måste kunna trycka av den på mål. Ja, vi försöker ändå. Vi tar ju bra backcheck. Det är inget fel på den. Men hallå, kan du låta honom stå där eller vad händer? Frålman med puck, byter kant. Släpper Frålman, du måste, det där får du inte göra nu. Nu är du ute och cyklar, släpper vi in ett... Oh, jösses! Vilken tackling. Gillar det jag ser. Honsek, släpp den nu. Honsek, släpp den. Bra, och sen snurrfint. Eller bara sådär. Frålman! Jag får inte göra mina inom målgester av någon anledning. Det verkar inte vilja gå. Men vad gör det när han smackar in den där på det sättet? Tredje målet i turneringen. Kliver in här, över linjen, för att göra det svårt för målvakt. Och sen... Titanstickan levererar, om man säger så. Vilket jävla mål! Det där är faktiskt kul att vi får gå in och göra. Det där är snyggt också. Det är snyggt på riktigt och vi reducerar även i matchen, vilket är viktigt för eventuell vinst. Jag sitter lite konstigt där, för jag håller på att studsa sig. Bra! Så... vi tar med den här, och så kan vi göra en snurrfint då. Nej, men vi kan passa kanske. Åh, vi hade kunnat göra en repris på förra målet. Och där! Åh, vi försöker hitta in i slottet. Men jag förstår att den var lite knivig att få till. Testa någonting. Och det var ju lite lurigt än. Kan vi bygga vidare på det? Det kan vi. Thorpe är in och levererar. 2-2 i mitten av andra. Och med halva matchen spelad så... Tung tackling ju. Nej, vi försökte ladda lite där. Men vi klarar inte det. Så nu får jag jobba hem istället. McHugh kommer. McHugh blir upphakad av mig. För vi behöver dumpa puck. Och då kan vi båga. Frålman går på högerkanten. Vi har två som går höger. Leslie, du kliver hela vägen själv. Det är inte så dumt ändå. Okej. Jag blockade alltså för... snyggt. Vad bra. Snyggt gjort av dig, Frålman. Assist då? Nej, Simpson håller den. Gör det ändå bra. Vi blockade alltså skott för vår... Jag tänkte att vi skulle stå i vägen, eller hur det var. Jag försökte klicka på en av de här knapparna, men jag hittade inte det. Bruce är där. Men det är inte honom vi ska prata med. Okej, vad vill du? Wanwig. Vi pressar dem för att sluta inte nu. Ett mål skulle vara psykologiskt jobbigt för dem. Jag ska göra ett. Jag ordnar. Ska vi göra... Ska vi... skitsam. Vi försöker göra ett mål. Det kan bli misslyckat. Men jag har en känsla av att vi har bra form i den här finalen. De är kritiska till oss. Trots att vi egentligen har levererat rätt okej. Vi har gjort ett mål redan. Och vi är ute efter fler. Så... Vi har ändå... att Peterborough leder den här. Vi har 22-11 i skott. Det känns att vi trycker på och dominerar rätt bra. Ge mig puck bara! Kunde ha gått direkt alltså.
Men Simpson håller tätt. Simpson har spelat upp sig lite ändå från tidigare möte. Men Peterborough spelar tuffare nog. 12-10 till dem i tacklingar. Vi är med nu. Rollman är med. Vinner den teken igen. Ah, sparing for. Och jobba hem. Vi har hela matchen på oss att göra det där målet vi pratar om. Oh, det är en fin tackling. Jag kan inte åka ut för den, va? Utan det är bara att pucken flög ut. Japp, vi är med. Bra tackling. Precis när jag ska dumpa så sätter vi dit en axel och så får han det lite jobbigt där. Oh, Smith får ta med den på ett enkelt sätt. Tämligen enkelt sätt. Oh, Lewis. Vi hamnar lite djupt i vårt försvarsspel. Frålman är redo dock. Oh, vilken poke. Vilken poke. Det är vackert nästan på något sätt. Vi får hålla vår back. Vi håller vår back. Nu är vi trötta, vi går på byte. För ni kan transportera ut. Det är lugnt, det är långt i bås också. Men det är chill, det är chill. Det är chill. Alltså det är ju jäkligt spännande ändå. För vi har satt high stakes att vi ska göra mål. Och det är en period kvar och det står 2-2. Så vi kan verkligen bli så här. Faller det här rätt och stjärnorna står där de står, så kan vi bli matchhjälte deluxe. Och det vore ju väldigt... Åh, kan du få med dig den in i så? Ja men hallå. Jo då, vi vinner tillbaks. Nej, ni krigar på bra, men det är ändå Stillman som tar med sig den. Kan vi bryta den då? Hallå. Var aggressiva nu. Vem är det som åker ut? Det kan omöjligt vara jag. När är det Honsek för slashing? När kom den? Skitsamma. Vi kommer väl få sitta kvist. Jajamän. Inget mål i alla fall. Det var tur i deras powerplay. Vi står pall där och Frolman är inne igen. Vi är tjuvar, eller? För det känns som vi är bra på teken idag. Jo då. Vi kan bredda, men de följde bra där alltså. Vi ligger i vår ficka på högerkanten. Hallå, Vin, var lite aggro nu. Wikman, kom igen. Alltså, Wikman. Kom igen nu. 16-25, vi skulle kunna släppa ut den. Men du gör precis som du vill, du är ändå klass. Får inte vi spela? Jo då. Såg oss inte, men det var för att vi låg och pillade kanter. Vinner vi den teken också? Det gör vi, och vi kan bredda ut. Andersson. Bra. Och så kliver vi in. Kliver in och bryter där. Och sen... Oh! McFrull, hur grym är du? Andra målet ikväll. Lite liknande som det första, men vi väljer andra krysset. Och Simpson i kassan har inte koll på det. Simpson är inte vaken. Det är så ratt också. Titanklubban levererar i deluxe och vi gör vårt andra. Och det är total kaos för Peterborough nu. Vi har låst upp vår prestation här. De viftar med halsdukar. Och vad säger du, coach? Om jag blinkat hade jag missat det. Det var ett snyggt snapshot. Okej, du säger exakt samma sak som senast. Heja B-Pro. De var helt chanslösa, säger jag. Det var lite väl kaxigt kanske. Men nöjd ska vi ju vara. Absolut, absolut. Så får vi spela på också och fortsätta leverera. Det är ju det som är gött. Vi kanske kan göra hattrick i dagens match. De kanske kan kasta in lite kepsar eller någonting. Vi vet inte. Vi får se vilken avslutning vi kan få. Vi trycker ett avslut... Ja, men Simpson, är du rädd eller? Är du rädd, Simpson? Nu börjar vi bli kaxig. Och så kommer vi komma till NHL. Och så kommer nivån vara här uppe. Och så kommer vi bli så sjukt överkörda totalt. Hamnar i någon fjärde kedja. Och sen blir vi kvistade. Och så får vi sitta där. Och sen hamnar vi tillbaks ner i någon farmaliga någonstans. Man ska inte vara för kaxig. Man ska inte vara för kaxig. Alltså där täcker man puck. Eller täcker man målvakt. Okej, jag höll in R1. Jag tror det kanske gick ändå då. Lockhart. Gör det då. Okej. Nu. Oh, Frolman, det där är banne mig årets teckning. Och så kan Thorpe gå. Thorpe, du kan släppa också. Du släpper också Thorpe. Och så... och så skottet. Och så retur. Oh, det är inte dumt. Frolman gör det svinbra. Kolla här då. Nej! Alltså... Det är så nära. Ta inte bort bilden till ljudet bara. McCoy! Och får sig en liten körare från. Man jobbar ju bra i backcheck också. Det är det. Det är det som är fint. Wikman, du kan släppa ut den. Vi går igen. Det är ett stökigt byte alltså. Det är ett stökigt byte som vi faktiskt får med oss. Det är fortfarande andra sist om du släpper in den. Och så Robertson kan gå åt andra hållet. Och nu försöker vi... vi går på byte. Bra från. Tänk om vi liksom fick göra även 4-2 här nu. Det kommer kanske komma en öppen kasse. Det ska vi komma ihåg. Åh! Han är så felplacerad i mål. Men det är långt ifrån dock. Och dragskott. Hallå, hur skjuter man slagskott då? Hallå, jag vill ju bomba iväg den där. Släpper den brak till back. Det är bra. Haynes släpper tillbaka den. Vi släpper upp där också. Schmack! Där kommer ett slagskott. Och vi bryter den igen. Släpper upp den till back. Fullt tryck har vi nu. Släpp upp den hon. Bra. Vi håller tryck.
Det är en 5 mot 5 så vi har ju inte riktigt. Ah, Frålman, istället för att styra puck så bara blockar du puck. Det är dåligt. Får vi jobba hem istället. Kommer White. Vi kör över White. Fint ju. Och så går vi igen. Då går vi igen. Ja, nu har vi börjat fega rejält här. Men det är inte offside. Nu kommer den. Nu kommer den. Vi måste ju testa ändå. Nej, det gick absolut inte. Får vi jobba hem istället. Det är onödigt. Boom. Bra Frålman. Går vi på byte. Nej, gör vi inte alls det. Skit i byte. Skit i byte. Det är ju 20 sekunder kvar. Det kanske är öppen bur. Det kanske är öppen bur om du släpper den. Släpp den då. Jo då. Let's go. Vi får assist. Det är Leslie som gör mål. Vi får inte hattrick. Leslie sätter sig på knä och firar. Att vi är 4-2 med 50 sekunder kvar. Deras målvakt sitter kvar på bänken trots att vi firar. Så vi fick puck där. Fick en tackling. Det gör egentligen ingenting. Fin svikt i klubban. Och 4-2. Vi går 2 plus 1 i den här matchen. Och det är... Vi har A. Vi har A. Oh, alltså så här. Vi behövde steppa upp i sista matchen inför draften. Vem kan ens stå emot oss här? Let's go! Jublet! Segern! Memorial Cup-mästare står det ner till höger. Ja, det är underbart att se. De firar ju hela gänget här. Och det är väldigt mycket firande för att vinna en turnering med en grupp om fyra. Men det är McFrull med i mitten där också någonstans, eller? Peterborough Peets hade egentligen inte så mycket att säga till om jag ska vara helt ärlig. De hade bra tryck i första perioden. Men sen om man såg på skotten så... Det var inte oförtjänt att vi vann på något sätt. Kommer Wikman också? Eller han kanske är inne i klumpen redan. Han har ju hjälmen på sig. Det var andra keepen var det där. Page grinar illa. Den här kanadensiska klubben. Men snälla någon, ni har förlorat en liten försäsongsturnering. Men vi firar på. Vart är Frålman då? Vart är McFrull? Jag hittar inte riktigt. Här ska vi tacka av dem. Okej. Okay. Det går inte heller att klicka. Alltså klickar man kryss så kommer man liksom inte framåt. McFrull är glad. McHugh mot McFrull. Det är där snacket ska vara alltså. Ska vi se. Vi behöver inte se. Okej, vi kommer få se dem antagligen höja pokal också snart här. Så det är... Men det är som att vi har... Här då. Nu ska vi se. McFrull, som cap. Vilken försäsongsmatch. Skakar han där? Det här är nästan så att ni ska... Jag behöver inte vara med här. McFrull! Hissar pokalen mot taket. Tar ett litet ärevarv. Det trodde man inte. Att försäsongen skulle ha den här starten. Men det hade den. Och nu ska alla åka runt med pokalen. Nu behöver vi inte se hela laget lyfta den, va? Vi kan ta oss vidare härifrån. Vi kan ta oss vidare härifrån. Ja. Ja. Nu har du också lyft den. Korrekt. Liten ny cutscene. Och där är det Wikman. Jag har ingen aning om det var Wikman. Det är mycket möjligt. Nu ska vi se. Nu är lagbild och grejer här också. Det är makalöst ändå. Ajajaja. McFrull är redo. McFrull är redo. Memorial försäsongscup. De firade som att de har vunnit Stanley Cup. Men vad gör det? Här ska vi se. Say yes. Yes. Underbart. Underbart. Ja, och det vann vi. Och nu är vi tillbaks. Då ska vi se. Slut på match. Ja. Så vi avslutar match där, yes. Vi vinner den där kuppen, det är ju kanon också. Kommer vi få prata med reporterna förhoppningsvis. Vi skriver upp lite i draften, men etta känns ju tufft att nå liksom. Den dominansen har vi ju inte haft. Men, vad var vi för något? 16, om vi skulle kunna ta oss upp på typ 11 eller någonting. Vi får alltså A minus totalt. Och det här var väl då sista matchen innan vår draft. Det är lågsäsong. Yes. Men jag fattar inte varför det var så långt kvar till final egentligen. Det var lite märkligt. Vi spelar de första matcherna till maj. Oh, det är en riktig presskonferens här. Grattis Frålman, ni är mästare. Du står för en enastående prestation på en otrolig kväll i din karriär. Hur känns det när du får lyfta Memorial Cup? Ja, det är en neutral känsla här. Alla pratar om en otrolig prestation på isen ikväll. Hur känns det att bli utsett till kvällens MVP? Jag kanske spelade bra, men jag var inte ensam. Det var en laginsats. Ja. Ni är redan mästare. Nu är alla MVP också. Det har ni helt klart förtjänat. Vad ska du vinna härnäst? Vi får se. Bowling kanske hade varit trevligt. McRull. Ja, han snackar lite. Mår lite gött. Visar att han är stjärnan. The Superstar. Och vi kan simulera till nästa match. Vi får lite summeringar på hur det går. McKay vill köta. Yes. Vi är bara här och tränar liksom. Nu ska vi se. Stjärna jag ville prata med. Jag har en sista uppdatering under draft rank inför den stora dagen. Hur känns det? Känslan är bra. Ditt leende säger mig att du har goda nyheter. Du verkar nöjd. Jag behöver ingen siffra. Etta!
Alla snackar om dig. Sånt gillar vi att höra. Tack för uppdateringen. Så vi har gått från 16 till 1 genom den Memorial Cup-finalen när vi går 2+1. Fan vad kul. Det är ändå mäktigt. Vi kan ha första val då. För då, okej. Vi kan fortsätta simulera. Vi behöver inte lägga in egenskapspoäng än. Det är inte viktigt egentligen. Vad är vi i för liksom... Här, draftlotteriets resultat. För resultatet från draftlotteriet. Betyder att Chicago går som första. Kommer jag få spela i Chicago? Det hade varit så kul. När jag var liten var det Chicago som gällde för mig. Det blir ju inte bättre än så om det är så att vi får gå ut i Chicago. Hej Frolle, jag heter Peyton Cummins och är klubbens GM. Jag tänkte ställa några frågor för att lära känna dig bättre. Ska vi börja? Mm. Dina lagkamrater frågar om du vill gå ut. Du kanske inte hinner hem innan utgångsförbudet om du går. Går du med dem? Inte om jag har matchen nästa dag. Jag vill inte svika laget. Okej, matchen kommer först. Vad gör du på dina lediga dagar? Försöker hålla mig aktiv utomhus fast inte så jag blir trött. Jag sitter hemma och tar det lugnt, måste spara på energin. Jag går ut med kompisar, vi brukar kunna hitta på något vart vi än går. Jag hinner hämta mig dagen efter. Jag försöker hålla mig aktiv utomhus fast jag inte blir så trött. Klok Frolle. Är du spelaren som vanligtvis arbetar hårdast i ditt lag? Jag är ändå power forward, svårt att säga. Jag försöker inte tänka så mycket på andra, men jag vet att mina lagkamrater sliter hårt. Jag vill tro i alla fall. Nej! Intressant intervju. Tack för din tid, Frolle. Övertalningen misslyckades. Kom igen, det hade varit kul om det var Chicago. Det måste inte vara Chicago, det spelar inte så mycket roll egentligen. Men jag har ju faktiskt alltså en Chicago hoodie liggande. Så att om vi får Chicago här så kan man ju så sätta på sig den liksom. Men det var mer när jag var yngre så var det mer Chicago. Nu är det mer så att man tycker det är kul att följa hockey bara. Och sen håller man ju på. Vi ska snacka med Anaheim också. Anaheim kittlar ju inte riktigt lika mycket. Jag heter Juliana Orpik, klubbens GM. Jag hade tänkt ställa några frågor för att lära känna dig bättre. Ska vi börja? Det är en viktig match på gång. Hur förbereder du dig? Här behöver vi kanske inte... Målet är alltid spela. Stjärna. Du förbereder inte alltid för att spela intensivt. Vad ger... Intressant fråga. Du förbereder inte alltid att spela intensivt. Vad ger du till laget? Bara renodlad talang. Jag tar med mig... Jag ställer alltid upp för laget. Yes! Misslyckades. Känns du frustrerande när dina lagkamrater förlorar pucken? Det är extremt frustrerande. Jag vill inte spela för Anaheim. Kolla, vi fick 6 poäng bara här. Vi fick mer för Chicago. Jag vill ju hamna i Chicago. Det hade varit mycket roligare. Anaheim kittlar ju inte alls. Chicago kittlar ju bara för att man har lite historik personligen med det laget. Nu ska vi se vad McKay vill då. Det är mycket, mycket menysnack i det här avsnittet. Men det är ju inte helt otippat. Ska vi se här. Det här är den stora dagen. Du har spelat strålande för att inte bli vald som etta. Tack, det ska bli kul att se vad som händer i draften. Jag behöver inte veta om jag har någonting mellan tänderna. Den börjar snart, kommer att le för kameran. Tack, vi ses efteråt. Det här blir spännande faktiskt. Det här blir spännande. NHL-draften ska dra igång. Och vi ska starta den nu. Kom igen. NHL-draft och vi förväntas gå först. Och då är det Chicago i så fall. Entry draft. Chicago. Det stannar ju där. Är det... Hej! Åh, jösses! Det är alltså Chicago som gäller. Åh, oh, vad kul! Det är faktiskt svinkul. Och då får vi alltså ta oss vidare här. Simulera till nästa säsong. Ja, det kan vi göra. Vi har en färdighetspoäng, men det är inget bråttom att lägga in den. Det är klart han är glad. Det är klart han är nöjd. Mac Frulla får stå mellan 2 stycken herrar här. Och se tämligen nöjd ut. I en röd Chicago-tröja. Då är frågan om vi liksom ska... Och jag inte vill bli tradad och sånt här framöver nu. Nu vill jag verkligen ta Chicago till en Stanley Cup-buckla också. Chicago Blackhawks, generationsväxlingen har gjorts. Det här är liksom efterträdaren till liksom Keith, Kane, Taves. Ni vet liksom att vi behöver fylla på underifrån. Frågan är, gör det här att Connor Bedard, att det skiter sig? Går han som tvåa då? Har vi gått före Bedard? Är det så de räknar nu? För det förändrar ju lite. Eller kommer jag få linea upp med honom? För det hade också varit jävligt god. Han är nöjd i alla fall från. Han har satt sig ner här. Han tar sin plats direkt vid entrén. Klappar igång sig själv lite grann. Är upphypad naturligtvis och får sitta i det omklädningsrummet. Det är ju fränt ju. Det ska bli intressant att se då. Vi ska prata med general manager.
Helröd mjukisdress. Vi träffades några veckor sedan före draften. Jag heter Dorian Phillips, GM för Chicago, ifall du glömt mig. Och hela organisationens vägnar vill jag formellt välkomna dig till laget. Det tackar vi så mycket för. Vi har följt dig under turneringen, men jag är nyfiken på hur du ser dig själv som spelare. Jag är en lagspelare, älskar att samarbeta med mina lagkamrater. I så fall kommer du trivas hos oss. Vi har pratat med din agent och vi kommer att skriva ett ingångskontrakt som borde vara klart snart. Men nu måste jag iväg på ett möte. Vi ser fram emot att ha dig i laget. Tack, jag ser fram emot min första match. Så lagkamratsboosten ökade ju med 300 där. Vi har Chicago-kappa på oss. Vi är helkittade. Vi är full kits, verkligen. Vi är full kits. Så nu ska Timmins prata med oss. En ny reporter. Alltså, vad är det här? Hallå. Där sitter han. Där sitter han, McFrull. Där sitter han nöjd. Du är första valet. Hur känns det? Jag är självklart väldigt förväntansfull. Det här är saker vi alla drömmer om när vi är barn, så det här är galet. Det är klart det är så. Nu ser jag emot serie på isen. Tror du kommer få tillräckligt med istid under försäsong? Självklart vill jag, men tränaren bestämmer och jag rättar mig efter vad han vill att jag ska göra. Jag tror det är viktigt att lära känna till laget och låta allt flyta. Speltiden är sekundär. Den börjar vi med. Det låter rimligt. Lycka till, Frolle. Njut av det här ögonblicket. Det känns som vi måste, trots att vi är första val nu, då kanske vi ska tona ner förväntningarna lite grann, eller? Så ledningen gillar oss. Varumärket tonar vi ner lite. Lagkamrater boostar vi upp. Det kan vara bra. Det kan vara bra. Alltså, det är klockrent att vi är. Jag är jätteglad att vi hamnar i Chicago. Men jag måste kolla lite så här. Be a pro, veckoprestation. Men han gick inte, vänta nu. Bedard gick ju inte i draft och blev... Eller? Varför minns jag inte korrekt? Nu ska vi prata med... Vi måste prata med Coachford. Nu saknas bara din kråka på inträdeskontraktet. Det löser vi. Treårskontrakt, 0,8 miljoner dollar. Skriv på. Det var allt. Nu spelar du NHL. Det borde du fira. Nästa gång vi ses kommer du bära den tröjan ut på isen. Tack igen, Taylor. Taylor löser detta. Ja, bra. Alltså, jag får spara ut lite skägg så vi får jobba i kapp det där, alltså. Om vi kan stanna här lite. Om vi kan stoppa simuleringen. Och bara kolla... Kan man se lag, visa kedjor här? Så... Nej, okej, vi kan inte se en. Vi är inte där än. Okej, då får vi helt enkelt simulera på lite grann. För jag vill se lite hur det ser ut då. Simulera till nästa säsong. Och vi får veckotillväxter. Det ser ut 854 plus. Det ser bra ut. Vi liksom tuggar på. Vi är 68 i rating. 905 sammanlagt. Kan vi gå upp en rating till innan? Förhoppningsvis kan vi det. 788, lite tyngre träningsvecka. Jag vet inte hur många av de här som... kommer synas, men det kan vara kul att få sammanfattningen. Det är lite drygt under sommaren bara när det är så många veckor. Men efter det så kommer de ju inte dyka upp lika frekvent. Och jag vet inte. Det kanske är kul att se någonting, för man kan ju inte göra någonting med det egentligen. Man bara ser ju hur det har gått den veckan. Det är nästan lite lustigt när det här dyker upp. Man kan, jag vet att man kan ta och visa inte igen. Vad ska det in? Om vi lägger in i teknikträdet redan nu så kan det ju faktiskt vara så att vi... Puckskicklighet, varsamma händer kan vara så att vi skulle behöva boosta en där. Fysiken då, är det med, alltså det är i så fall försvar, det är om man skottblockering, klubbcheckning, nej. Fysiken, muskulös, alltså vi är ju, ni ser det, vi har redan 84 i styrka. Vildsint behöver vi inte vara. Dialog, vi är ju ändå en rätt taktisk smart person. Charmiga övertalningsförsök, diplomatiska. Eller är det så att vi skulle behöva boosta... Sensationell hållning, disciplin, skridskoåkningen ytterligare, eller? Accelerationen, rörlighet, snabbhet, uthållighet. Ska vi köra acceleration kanske? Vi har ändå lite, vi behöver lite fart där, för vi är inte så snabba. I och med att vi är en stor spelare från början så tror jag vi får upp maxhastighet rätt bra. Nej, vänta! Vi skulle ju faktiskt kunna... Om vi stoppar igen här. Vi hade väl en kvar, eller? Oh, vi har träning också, 2 lediga timmar. Vad ska vi lägga in den på då? Tekning känns onödigt. Sprinter. Ja, det är väl det vi får lägga in på då. Så. Börja träna sprint. Nej, vi hade bara en poäng. Nej, den kostade två. Ah, okej. Okay. Då är jag med. Jag tänkte ifall de boostar då att man får bättre här om det är så att man lägger in dem. Kanske man får. Nu gör jag faktiskt så att jag trycker stäng och inte visa igen. Så kan vi kolla på den längre fram sen. 69 betyg där. Och så har vi försäsongsmatch då helt enkelt mot Colorado Avalanche. Och vi ska prata med Timmins inför den. Kemin mellan dig och resten av Chicago Blackhawks ute på isen verkar riktigt bra. Håller du med? Ja, det gör jag. Det är viktigt att komma överens med laget. Man måste kunna lita på varandra ute. Jag håller med. Utanför rinken då. Umgås ni mycket på fritiden? Ja, det gör vi. Jag gillar att hitta på aktiviteter där vi får lära känna varandra bättre.
Det känns som jag redan nu har liksom tagit så här. Man får inte tvinga fram det, annars håller det inte. Här ska vi se. Jag tror vi kommer vara mer sammansvettade redan till slutet av säsongen. Uppnått 2000 lagomtyckthet till slutet av säsong. Stor på säsongen. Hur vill du bli känd? Som lagspelare man alltid kan lita på. Eller som hetsborren som främst tänker på sig själv. Så vi ska 2000 lagomtyckthet under säsong. Jag tar på mig den utmaningen ändå. Det känns som kul. För jag gillar också att fylla i dem i konversationerna. Lagkamratsets-boostarna. Så att få 2000 under en hel säsong, det borde ju inte, tänker jag i alla fall, vara några större problem för McCrull. Men det är dags för försäsong och då måste vi ändå kunna nu kika på kedjorna, tänker jag i alla fall. Här måste vi ändå finna kedjor och kunna titta på, eller? Om vi går ner. Vad har vi liksom för... visa kedjor. Okej. Okay. McCrull i första. Tillsammans med Taylor Hall och Jason Dickinson. Men... Jag ser ingen Bedard. Vad har vi försvar då? Benoit, Jones, Tinordi, Vlasic, Korinski, Allan och så... Vi ser då. Målvakter. Söderblom och Stauber. Söderblom är den som ska vakta kassarna när jag tappar puck. Ah, men vad spännande! Så det är alltså försäsong då mot... mot Colorado där. Och som ni ser i försäsongen så är det en hel del matcher. Två där, tre sen där, fem totalt, sju med Nashville. Så det är sju matcher totalt. Jag tänker att vi ska försöka ta nästa avsnitt helt enkelt i försäsong och försöka spela alla dem. Vi kanske spelar tre, simulerar fyra, för vi kommer behöva simulera under säsongen om vi vill ta McFrull framåt. Om vi vill ta McFrull mot ett slutspel, det är 80 grundseriematcher, vi kommer inte kunna spela allihop naturligtvis. Så vi kommer fortsätta simulera, vi kanske spelar en, simulerar två, spelar en, simulerar två och så vidare. För att komma progress framåt, men... Idag var det verkligen fokus på draften och att vi gick som första val. Det var riktigt kul. Vi är 69 i rating och vi har Colorado i nästa match. Så se fram emot nästa avsnitt om ni tycker om serien. Då får ni jättegärna tumma upp den också. Det uppskattas något otroligt. Och så syns vi i nästa avsnitt. Och ja, om det är så att ni vill prenumerera så är ni hjärtligt välkomna att göra det också. Men det var allt för idag. Tack så mycket och på återseende. Hej på er!